Okej, okay, boys. Jag vill se, Yasuo, jag vill se dig. Du vet hur du ska göra, Yasuo, du vet hur du ska göra. Du vet hur du ska göra. Du vet hur du ska göra. Kom igen, Yasuo. Köp, köp. Yasuo. Ja då. Vi ska göra allt vi kan. Eller vi tänkte så här, jag ska dra tillbaka lite längre och förklara lite här. Vi tänkte så här. Det här gamet, det här spelet i sig är ju väldigt, väldigt lätt egentligen. Alltså det är, ja, vi har ju bemästrat det på många sätt. Och så tänker man, hur gör man det här gamet svårare? Jo, vi gör så här, att vi tar den i SMP som är sämst ska jag absolut inte säga, men som dör ofta. Och många tänker att, men Rickard, det är ju du. Ja. Och det kommer ni säkert få se idag. Men vi har faktiskt en kille som är en snäppe vassare än mig faktiskt. Ja, lite bättre på dö faktiskt. Lite vassare. Och det är ingen mindre än Yasuo. Yasuo. Så idag, vi kör 4 supports. Vi ska hålla honom vid liv. Och vi har kört det här 4 gånger nu, va? Och det har, ja, 100% winrate. Ja, det är sant. Men första gamet gick bra. Då gick det ändå typ 17. Nej, vad sa du? Typ 21-5. Det gick jättebra i alla fall. Andra gamet, då körde vi 3-5. Så att vi vann det gamet. Tredje gamet, det gick jättebra. Det gick inget bra för dig. Men för Kvackis gick det jättebra. Förra gamet vann vi också, men det var lite... Nämn bilen också. Jag tar fåra. Ja, just det. Och det är så. Om Yasuo lyckas och överleva utan att dö någon gång under hela gamet, då får han välja... Och vinna gamet. Och vinna. Och vinna gamet. Det är viktigt att säga det. Då får han välja valfritt skin. Som så. Och jag vet inte hur många av oss som ställer upp på det, men jag och Kvackis i alla fall har sagt ja. Så. För att vi vet att han aldrig kommer göra det, så vi kan lika gärna ge en varenda jävla skin som finns i spelet. För det, vi vet att det inte kommer hända. Vi kommer bara sluta heala i slutet. Så att... Rickard, du får det var en hemlis, Rickard. Jaha, ja, just det. Du skrev det PM där. Just det. Aj, attans. Okej, men nu har de bara en tank. Det här är bra. Vi hade förra gamet var de 2 tanks. Det var lite svårare. Men nu. Däremot har den där välkussen. Och Kajsa. Mm. Detta skinnet är Elias. Hatar mig så innerligt för att jag har... Jag är väldigt nyfiken på... Vem kommer one-shotta Yasuo sen late game? Ja... Han kommer bli one-shotad! Det är one-shotta eller bli one-shotad. Ja, verkligen. Det är många personer du måste one-shotta här. Yasuo, så no pressure, men... Så är det. Varför har Velkos aftershot? Men Vayne är faktiskt top lane. Men hon är fortfarande vain. Det är därför hon kommer vara så. Hörrni, vi kör den här taktiken. Vi ställer oss här. Och så väntar vi. Dank. Jorden anropar Tankerino. Ja. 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 Nu kör vi. Go, go, Power Ranger. Ställer vi oss här. Och sen om de då springer förbi, då... Jag trodde du skulle streama, Streama? Nej. Vid denna tiden på dygnet? Nej. Vad är min herre för herre? Det är bara dina grannar och kollar. Ja, det är det som chockar mig fortfarande. Ja, om det stämmer, då är det sjukt. Kvackis berättade att han var ute och gick med hunden och så kollade han in på... Var det grannar eller bara ett hus i närheten? Och så kollade han in och så var det en stor bildstv. Och på den så säger han... Jag har lite svårt att tro, men då säger han att de satt och kollade på vår stream. Det var lite dåligt. En video. Ja. Alltså, bara en gammal video. En gammal video, ja, men det är ju från en stream, så att jag har inte fel. Men har jag rätt? Ja. Okej, nu. Kom, nu går vi. Oj, står han någon där? Jävlar, vad... Va? Ja, det slår aldrig fel. Tja, vi har en sån bra start. Nej, nu kastar vi inte bort den här ledningen. Han bara fortsätter in i deras bas. Så jävla kaxig direkt. Får en kilo tror han är över. Kan vi ta han? En bubbla vill vi ha. Varför gick alla den vägen? Hello! 2 kills, okej okay, nu. Ja, nu har vi igång. Jag fick pucko. Ingenting. Revolutionerande! Det här är... De har ingen aning. Jaså? Kan du köpa Infinity Edge nu eller något? Du gör den där! Jaså, jag måste säga nu till den här nu. Jag har ingen flash och jag har ingen exhaust. Jag säger det igen, ingen flash, ingen exhaust. Så flasha in. Under torn framförallt.
Du vet att jag kommer bara komma ihåg det i 4 sekunder till. Jag tycker kvack är sånt, men jag vet inte. Så vi går in nu. Du har flash. Nu kör vi. Nej! Oh, då. Var inte blyg. Ställ er så. Jag ber dig. Du är inte! Ställ er så. Sluta! Jag får en bubbla också. Sluta bita mig. Oj. Isabella. Oj. Heal. Nej. Men jag är inte... Kom. Jag är ju sololin. Men Isabella, du kan väl vara med i alla fall? Kolla men... mappen! Sluta! Men du måste kunna kolla mappen. Säg till innan du har 10% HP. Ja, men jag hade ju typ det redan. Du kunde ju SS-at kanske. Jag trodde faktiskt lika var vid du rödbuffen. Ja, jag var det. Jag såg inte heller att du var rödbuffen, du bara skrika. Men du behöver men inte, du är ju bot. Oj. Snälla. Det är så vackert, boys. Snälla, du är inte, jag ber dig, du är inte. Oh. Ja, så det här, titta pappi. Han har bara... Den där giffen på hunden som släpar benen efter sig. och sen skakar på sig och börjar springa iväg. Det är Yasuo. hela hans tid i SMP-let fram till det här. Valfritt skin. Ja. Men nu firar man lanes nu när vi vinner gamet. Nej, exakt. Ja, men det där var faktiskt en dålig idé av mig. För du erkänner. Jag har typ pirog med andra handen, så jag bara en hand, så kom ihåg det. Piroger? Så rätt då! Okej. Är du... Nej, men fan, jag klippar maten. Rickard. Det är lugnt, Jag vill klippa maten, fick jag göra. Det är lugnt. Jag sa det, den här, du inte. Nej! Lissin, ja, exakt. Han flashar. Hörrni, han flashar på en hokarna i. Jag såg flashar på en hokarna i. Gå inte in i den. Jag tappar mat på golvet bara för det. Tappar matlusten. Men det är värt. You can't see that word. Du fick se the moment när jag dodgade en hook. Vi går in nu. Oj, du här. Men lite därför med, ska vi gå in? Fan, jag är minionblocken. Noll! Det är så svårt att jobba med det här laget, alltså. Alla jobbar emot den. Alla jobbar emot den. Du är som en press som inte healar. Nu gör du så att min support inte har någon mana. Nu har du en buske där också. Nu kör vi. Vad gör du, Rickard? Du skickar in den döden igen! Jag? Nu har väl han en egen vilja? Nej. Nej, sorry, fel av mig. Det var en annan kille. Nej, nu! Jag dricker! Vad gör du? Kan jag få trycka på honom? Alltså du är... Åh då. Här, hoppi. Sätter den till och med på det nu. Alltså, va? Men... Du är helt värdelös på riktigt. Nej, du inte. Du är alltså... Hur kan du inte få död på någon? Du... Nej! Alltså du är... Nästan 6 minuter, det är fan ändå rekord. Ja, det är nytt rekord. Vad laddade du med? Alltså hur kan... Alltså Rickard, det var faktiskt ditt fel faktiskt. Nej, det är verkligen inte mitt fel. Hade du sett busken där? Absolut inte mitt fel. Hade du sett busken där? Han hoppat in. Han har tillräckligt mycket genkapacitet för att ta den beslutet. Nej. Förlåt. Jag vet inte vad jag tänkte. Kan du på riktigt efter att ha spelat de här gamesen komma och säga det på stående? It's only prank. It's only joke. Very prankster. Okay. I'm very prankster. Nej, men... Ja, det såg så bra ut. Lovande. Det var starkt. Jag kan i alla fall försöka... Bara för mig själv, slå mitt eget rekord och bara dö en gång. Ja, det är sant. Jag tror att mitt rekord är 5 gånger, men alltså... Jag har inte skills nog för att kunna hantera om han vill liv med det här. Vi behöver nog ungefär challenge och support, tror jag, vi söker. Easy. Eller för att nu var det jag som gjorde allt här. Alltså, men jag får börja med 6 items kanske jag kan rädda henne. Ja, det är sant.
Då kan jag rädda henne. Då kan jag jävla själv. Då kan vi nog vinna Line så snabbt att jag inte hinner dö. Jag är ingen man, men... jag är... Nej, hon är level 6. Det är ingen. Jaha. Det var kul så länge det var. Ja, varför inte vi nu gangs botlane? Det var ett skämt, Mr. Till. Du ligger pyr till. Du ligger pyr till. Det här var nice med gangs botlane. Nej, ett ord till för när jag... Vet du vad, jag surmutar mig. Ja, ett ord till och jag tar bort det från MySpace. Jag hatar MySpace. Exakt. Jag har ingen space. Så illa är det. Har ingen face. Face, jag har space. Men jag tar... Du är 4-2. Akta, Lysin kommer. Du har 4-0, alltså. I 4 minuter. Kör. Nej, 5 minuter och 54. Vänta, jag hade ingen ult. Vänta, that's disappointing. Alright. Antiklimax eller vad man säger. Jag är Vilkos går mot din rödbuff. Det är för att han är där. Det är bara någon som är kunnig med ord. Antiklimax, vad betyder det? Spela med mig, så. Vad ska du göra, Jasså? Ska du hoppa in, ja? Ska du verkligen hoppa in där, Jasså? Jasså, ska du verkligen göra det där? Sprang du direkt, eller? Jasså, kan du bara döda Nautilus? Nej! Kan du döda Nautilus, din... Så trycker vi fan. Det är jobbigt, för den här Lysin kan spela, det är irriterande. Det är skillnad från... Dig. Nej, men... överhuvudtaget. Vi har inte mött någon som är speciellt bra jungler. Jag tror att han kommer ner bort. Kan ju vara för att MMR är ni... Han har gått upp som Sauta nu när vi har... Oj. Vad är ni miss? Blå buff. Ja, vad är ni där? Det är bra. Ni har en. Jag kommer också. Ara! Ja då, pappi. Jag tar tillbaka allt jag sagt om dig, Krokes. Du är värdelös. Vad har jag gjort? Du är värdelös. Det har aldrig varit bra den här gången. Hela ditt liv. Nu har jag verkligen satt upp det för dig här. Nu. Nej! Men jag tänker it over! Ja, verkligen! Jag får så ont i magen av dig. Okej, där, kolla. Där. Jag tankar nu. Hä? Du kan inte bara fortsätta då! Jag tankade ju allt åt dig! Det ligger... Det är bra. Titta! Såg ni please? Jo, absolut. Men jag tog 18 towershots för dig och du springer tillbaka fast du har en buske precis bredvid och bara kan hoppa... Jag tar det lugnt. Jag mår bra, det finns en bra buffer. Vem är det för 9-2 av oss? Det finns... Nej, nu är det är tack vare er faktiskt, men alltså... Ja, exakt. Kom inte här och var här. Kom igen, Dankus. Smacka på han. Bli minionblockad. Jag så kan du döda han? Jag så kan du döda någon? Som inte är Maje. Ja då pappi. Vem fan fida katten? Jag har inte byggt att mat i den katten. Fan tror jag. Jag har inte gett en jäkla mat till den här killen. Jävlar, vad fan? Vem har matat den katten? Isabella, sluta mata min katt. Va? Stick it back! Men jag tycker om katter. Ja men ber den åt den i golvet längre. Men äter den för mycket blir den dum i huvudet. Eller, what? Nej, den blir dum i huvudet. Den blir mer dum i huvudet. Du, vad fan har den till mat att göra med? Den är dum i huvudet. Det kan man fråga. Det är Elias som matar mig för helvete. Klart som fan att du blir dum i huvudet av den mat. Jag sa det på skiktar. Nya, improved. Zero IQ, maten. Gör din hund dummare. Jag köper det 15 år för den här katten. Vänta, Bläck. Va? Vadå, Bläck? Alltså, jag vill inte. Det är bra. Tja, han börjar lära sig. Vet du vad? Jag skiter här. Det är första gången. Han förbättras. Någonting händer just nu. He's evolving. Det är historiskt. Och jag har inte ens någonting att vinna på. Eller, Nej, det är sant. Nej. Du vill göra. Jag var in range.
Jag försökte hoppa på minion för att sen trycka. Det blev bara inte så. Så jag bara... Vänta, vad? Vad? Vad fan är det för ett jävla hopp? Jag kan åka till och så... för min attack range blir increased. Det går topp. Jag vill. Nej. Men nu har vi tankus. Nu kan vi. Snälla, nej, jag har inte det. Isabella, vad bränner med R? Vad bränner med R, Isabella? Åh, Velkos. Nej, Vesko. Vänta. Vem är den här Vesko? Jag tankar. Så, nu tankar jag inte. Så, ja. Ice-ski. Oj. Satan vad han tåler. Helt sinnessjuk. Alltså jag menar, jag har ju 3800 guld. Ja, det är bra. Ja. Jag köper en Infinity Edge, jag. Och sen den här. Någon som sa, vad gjorde i fighten? Du sprang. Jag sprang! Fuck this shit, I'm out! Alltså jag bashade dit, gick dit, och så sprang jag iväg. Vad hade hänt om du inte hade, om du hade varit med oss? Nej, jag skojar. Jag såg det, du var jätteduktig. Du får inte dö än. Oh fuck. Vad har du dött? Knov, that was the joke. 10-3, 13 minuter in i gamet. Ha, tack. Oj. Jag är en bra supporter, Hammar. Akta, Isabella. Nej. Jag så. Ja, come on. Jag har en leksak, kolla. Jag har en leksak. Jag köpte en leksak till dig. Jag har en shot henne. Kolla, jag har en leksak till dig. Nice. Kolla shoten. Ja! Ja, det är leksak. Arger, kolla på dem här. De är här. Nu kan katten knäcka skallar på folk. Sätt en hård ska komma. Du är ingen fisk. Vänta, jag är ingen fisk. Jag är en kattjävel. Jag är ingen fisk. Jag kryttar 900 för de som undrar. Du är min katt. Min katt, den har tre kanter. Min katt är mycket starkare. Oh shit, vad händer där? Vad gör du? Låt min katt vara! Nej, jag har ingen flash. Kom igen, Rickard! I choose you! Ja då, pappi. Nu däremot, kommer en Lee Sin här då? Nej. Nej, Lee Sin är ju död. Han vill leka med Yasuo, så Yasuo åt upp. Yasuo, ni menar han? Nej, jag menar den andra Lee Sin. Underbar människa, kör mycket väl. Varför du lever 10? Jag lever 8. Jag är också lever 88. Ja, men kolla Yasuo, lever 10, jag lever 8. Okej, backa. Backa. Ska jag få en assist då? Nu. Kolla healsen. Tänk du? Asså, han är igång. Jag måste be, jag måste köpa mig. Asså, vänta ett tag. Vänta, asså. Det är core item på Nami Supports, som alla vet. Happy birthday, Henke. Nej, men den kan inte stacka mer. Det tog typ 2 minuter att stacka den full. Men så här, hittills är det... Jag har bara dött 3 gånger på 15. Isabella backar. Det är ändå 3 gånger mer än du skulle gjort. Men det är jättebra. Det är ändå 3 gånger... Det är ändå 15 gånger mindre än vad jag brukar. Det är så bra dragare. Jag ska en fråga. Om du hade klarat det, vilken skin du vill ha? Jag vet inte. Project. Han säger project av allt. Vänta, mamma. En kov utan sylva. En kov orange är han. Vad skulle du vilja ha för skin? En kov utan sylva. Pizza svir. Ja. Han spelar inte ADC. Jag kommer gråta när skinnen kommer ut. Alltså, det... alltså du har inga skor. Hata. Alltså. Aj. Ulta, alltså. Ska du ulta? Go. Kaka! Alltså, vi hinner ju inte jättemycket kapp dig, faktiskt. Hej! Ja, här kommer en Lee Sin. Välkos är han. Det var han. I med den feta katt! Tillbaka med dig! Ser du så mycket han tog, eller?
bara springer runt här. Nu måste vi ju köra här. Nu har jag committat tillräckligt. Så ja. Oh shit. The point of no return. Vi går in här igen. Nej. Oh, ge fan, tre man, man. Ge fan i mig. Vi åker. Woo! Nej. Elias, du vet han. Oh, du ger fan i mig. Ja, det var det. No chill. Alltså alla som är fångade bara... Fan. Jag siktade bara på ett välk och så fick alla på köpet. Mm. Hey, that's pretty good. Någon var där. Hey, that's pretty good. Hur menar du, Yasu? Jag tankar allt, Massor. Alltså, nej men kom inte in, du har tanken! Kom in! Kom in igen! Alltså vad gör vi, tre stycken så här? Så pengar, alla är väl sju? Kom in! Vilket jävla snusk du är! Alltså han tar towershoten, så hoppar han in en gång, så healar vi upp han, då hoppar han in en gång till. Åh, paniken! Vi är tre stycken som springer efter och healar. Kilar och allting. Åh, oh, herregud. Jag fick en liten hjärtinfarkt. Ja, jag med. Alltså, tror jag att jag tar facecam på, jag måste ha helt blodsprängd röd i ansiktet. Jag kan inte ens prata, jag stammar. Jag är till mig. Om det inte var Urf och vi hade fått den här chanten, vad hade hänt då? Isabella. Nej. Jag ska säga, jag älskar Isabella ändå. Att du ändå... Vad tycker du om den ulti... Nej. Nu är det kondem. Ja, fan. Jag gillar ändå att det går så bra. Topp. Mm. Bättre förväntat. Där fick hon... Nej, hon fick inte ens sin kille. Röd uppe. Vad farlig sin Aerie för? Jag vet inte. Bättre shields kanske, jag vet inte. No. To me? Thank you. Jag så tänker... Åh. Nej, jag så. Lägg ner godsakerna. På lifestyle. Hehe. Oj. Spring i busken, det är bra. Det är bra. Ja. Tänk, far too kind. En fida dränger och går igenom en buske. Kom igen! Vet du du bursar, kom inte se mig om jag ställer mig i busken. En fråga. En liten fråga. Ja då. Varför sprang du runt? Hela går helt jävla... själv. Du går hela jävla sitt. Kolla! Sommaren sitter i 1990. Han är jätteglad att man springer och hoppar omkring och är jätteglad. Han är lekfull liten kille. Ja. Jag kastar allt och du springer runt halva mappen. Kolla vad nöjd och glad han är. Ja. Ja, han är så glad. Han är till och med luvan på sig. Oh, Isabella, toppling. Ja, kolla vad glad han är. Ah! Ja, men jag har i alla fall 22 sax, Rickard. Ja, det är bra. Snart fullstackad Majors, det är bra. Åh, nej. Oh shit. Cut. Kom igen. Go. Här. Oh, fick han i luften? Oh. Nu är du deep. Det är lunch. Vi gillar inte. Nej, nice, Isabel. Tanka inte med Tom! Nej, de surrenda. Jag fick fullstackad Mejas. Kolla, ni så 4 vote. Kolla, ni så 4 fått vote. Sen tar du 3-1. Ja, jättekonstigt. Åh, herregud. Det var stressigt. Jaså. Ja, det är ju bevisat att vi är det sjätte gamet och vi vinner. 100% win rate. Det här är mer broken än Banner of Command. Det är... Oh my god. Motbevisa. Den där får... jag kan inte ångra mig själv. Nej. Jag så får den. Ja. Alltså jag får en halv level bara att göra detta.